tänkte att jag skulle sitta ute och äta nu. Och det blev pyttipanna. Att håret aldrig blir riktigt lika stil. Jag har nyligen duschat och så. Det var väldigt skönt att ta en dusch och sitta ute och äta nu idag. Det är så himla skönt ute. Inte om de där motorcyklarna. Eller ja, jag kallar dem för krossar. För jag tycker att de låter som krossar. Men det är inte krossar. Men de har samma ljud. Likadan ljud. Lite god pyttipanna. Och sen tänkte jag att jag skulle fortsätta måla lite ur den här. Jag har gjort några stycken. Jag håller just på med den här bilden. Lite, liksom, lite med svart bakgrund och så här. Så får man se vad det var på vasen och så. Men de här funderar jag på om det är vindruvor eller om det är hallon eller om det är, heter de, inte svart vinbär, de ser ut som hallon fast de är svarta. Heter de där, kommer inte ihåg nu, men de är så här mörklila svarta bär. De är väldigt god. Kameran lite. Så. Tänkte jag fortsätta sen. Det är mina läsklasögon. Jag tror att jag ska försöka samla ihop pengar och se om man kan gå till optikern, eller ja, glasögondoktorn och kolla mina ögon igen. Jag tycker inte riktigt allt. De är bra, men jag tycker ändå att på något vis när jag sitter vid tvn och ska, det är sådana här läsglasögon som jag använder när jag sitter och målar framför en kamera. Jag spelar läsglasögon helt enkelt. Jag ska kolla upp om jag kanske nu måste ha permanenta glasögon. Om man säger så. Kom igen. Lite permanenta då, glasögon. Nu är det lite mörkt där. Men ni kanske ser mig ändå. Men som sagt lite permanenta glasögon kanske. Men det får vi se. Det enda jag saknar till den här, stekt ägg med, vad heter det, ägggulan lite halvrinnig och rödbetor.
Det där saknar jag. Ursäkta om bilden kanske blev lite mörk nu. Det börjar bli lite skymning nu ute. Se. Kanske kan ljusa upp bilden lite sen. Mm. I redigeringen. Mm. Oh. Längtar till Simon gör jag också. Det är att jag får ju lönen imorgon. Eller ja, det handlar om pengar för Försäkringskassan. Och då blir det att handla inför midsommar. Blir det. Eller inför helgen då. Så man behöver inte gå till ICA eller någon affär under helgen. Gud vad den här tripodden, eller vad man ska kalla det, är icke bra. Kanske ska ta dags att köpa en ny. Snart. Och kanske. Jag såg på teknikdelar, eller om det var Fyndik, såg jag en sån där tripod med en sån där ljusring ovanpå. Så sätter man kameran i mitten eller någonting sånt där. Se om det är kanske någonting. Se om det där blir bättre då. Det är en tanke också. Det är lite klepig ljus nu bara för att jag sitter ute. Och så är det på väg att bli skymning. När jag är efter 9 nu. På onsdag kväll. Vecka 25 är det väl, tror jag. Om jag inte minns helt fel. Så. Nej, så nu blir det att sitta ute så länge jag bara kan. Eller åtminstone så länge inte myggen kommer åt den. I alla fall. Jag hatar myggen. Det är enda nackdelen med sommaren. Det är mygg, något. Sådana här bromsar, hästflugor liksom. Skulle ha tagit en sked. Skulle jag gjort. Flyget lite panna. Nej, det är väldigt mysigt att sitta ute. Det var därför jag tog ut min, ska man säga, min, vad heter det? Vad heter det? Datastolen. Så jag kan sitta ute. För datorn har jag ju, den stationära datorn har jag ju kopplat ihop nu med tvn. Så den har jag ju vid soffan, om man säger så. Så jag behöver inte ha datastolen till där. Då. Men då tänker jag, då kan det vara skönare att ha en riktigt stor ute på balkongen istället. Och det
Om det nu stämmer på SMHI så skulle det vara jättefint över hela här igen. Hela midsommar skulle det vara väldigt fint över hela landet om nu meteorologerna, om det nu stämmer ens över dem, det är fyra av det här. Så ska det vara väldigt fint, väldigt varmt, tydligen rekord. Då kommer jag fixa till att jag sitter här ute imorgon. Då kanske man ska göra en livestreaming kanske. Alltid på Facebook eller på YouTube. Jag har aldrig gjort det tidigare. Det kan vara en rolig grej att testa. Och sen funderar jag på om jag ska handla till Simon. Funderar på om det inte är all för mycket kö. Eller folk. Då ska jag nog gå ner på Systembolaget. Och kolla efter Malabo. För den är god. God. Man kan göra så himla god mjölkdrink av den. Jag får halsbränna av ren sprit om man säger så. Alkoholsmaken. Får såna halsbränna och det är inte gott. Men Malabo, den går bra. Speciellt om man blandar ut med mjölk och lite grädde och ja, mjölkdrink helt enkelt. Oj, se, vad ska man ha äta imorgon då? Kanske någonting som man inte behöver stå vid spisen, så här kallrätt. Kanske potatissallad och någon sån här sallad, färdig plockad sån här salladkyckling. Och sen tacochips. Ser fram emot imorgon. Verkligen ser jag fram emot imorgon. Och så kanske man ska köpa en lite, kanske någon smörgåstårta eller någonting sånt där. Jordgubbar. Ni måste köpa jordgubbar imorgon. Vad mer? Det är vanliga som chips och choklad och dricka då. Såg att de hade extra pris nu på Herrljunga cider då. Det var så 3 för 30 eller någonting sånt där på Ica. Jag tycker om deras päronsider. Den är jättegod. Där har vi en idé. Faktiskt. Och så kanske jag funderar på att köpa något som finns här. Midsommarblomster eller någonting som kan ha ute på bordet här. Gör lite fint. Där har vi det. Där har vi en plan. Och vad kan man jättegärna vill luta åt det hållet. Ja, vad har ni för planer då till midsommar? Om det finns några planer, tanke på det som går runt. Virus, epidemi, skit och sånt där. Det är så tråkigt. Av vissa anledningar så blir det så att jag kan inte fira med familjen. Det är så tråkigt. Inte för att vi firar midsommar så, men... Jag hade en tanke att åka upp till mamma, men... Under vissa omständigheter så går det inte. Vissa omständigheter är privat egentligen henne, och sen är det på grund av covid-19 då. Så, genom... Bland annat så är det både hon och jag i riskzonen, så det går ju inte hur vi än vänder på det. Ja, men det är tråkigt. Det var därför jag kom att tänka på att man kanske kan göra en livestreaming. Ja, kanske. Då får man ju se. Jag kanske gör en privat livestreaming så här, så jag lägger ut så här. Och så kanske jag och familjen gör en egen liten grej. Kanske. Nu får vi se. Det är bara sådana här små tankar som surrar runt i huvudet på mig nu. Tänkte att jag får ut det.
det här. Även om jag pyttepannan har blivit så här lite småkall, så är den fortfarande jättegod att äta. Nej, jag ska köpa en ny. Får se. Kjell & Company, ni på stan kanske har någonting. Som inte är allt för dyr då kanske. Vi får se. Där var en tyst motorcykel. Såna gillar vi. I alla fall jag. Men det är synd att man inte har körkort och bil. Då hade man kunnat åtminstone ut och åka. Ut och åka någonstans. Jag ska bara ta... Fan med så här tröken som jag har nu. Jag vill bara ta bilen och tanka på med någon, en eller en hundring eller två. Och sen bara ut och... Det är så åka lite. Jag avundas de som har körkort och bil. Jag gör det verkligen. Jag tycker verkligen om att åka bil. Och genom att jag har körkort och bil så tycker jag väldigt mycket om att sitta bredvid. Liksom följa med på bilturer och så. Det tycker jag är väldigt mysigt. Jag och pappa gjorde det mycket när vi var små. Eller inte bara jag, men syskonen. Och pappa då. Vi åkte ut mycket då. Ut på så gamla skogsvägar och såna där grejer. Det är jättemysigt. Självklart så spiller man. Tur att man har tvätt i det imorgon. Så var lite tysta. Nu kommer en bil och parkerar där. Jag tror att det var en av grannarna som kom här. Men det är ändå mysigt att sitta så här. För där hopp borta så har vi ju en fotbollsplan. Så då har vi lite ljus som kommer därifrån. Och så har vi badhuset där. Genom att han kom hem nu så var det ju troligen mysigt. Hans barn som sitter och skriker nu på balkongen och snett ovanför. Lite smått irriterad, men som sagt, barn är barn. Då får man räkna med nu i sommar. Faktiskt. Det är mysigt. Jag hade väl tappat lite grejer, tror jag. Som inte har upp. Sitter och spinerar på knäpparna. Vadå? Har inget liv. Eller att man så hade en motorcykel med körkort. Men då tycker jag... Visst, det är roligt med motorcykel också, men det är inte samma sak som bil. Med en bil kan man liksom... Man behöver inte koncentrera sig och tänka så mycket. Visst, man håller koll på vägen och andra bilar så. Men det är inte så krävande. Som motorcykel så måste man ju hålla balansen och såna där grejer.
Oj, videon blev nästan 20 minuter lång nu. Tror att det får räcka för idag. Så jag kanske spelar in lite imorgon. Om det är så har jag ju faktiskt skrivit ett meddelande till min kontaktperson, men hon har inte svarat, så troligtvis är hon väldigt upptagen nu. Så det kanske inte blir någonting med henne imorgon. Hon är sjuksköterska på sjukhuset, så vi försöker balansera lite med hennes tid och så här. Men annars så har vi kanske en träff nästa vecka då, om det skulle vara så. Mm. Om inte så blir jag, tar jag en egen runda imorgon in på stan, in på systemet. Mm. Kanske Lidl och sen Ica och hem. Och då kanske jag kommer spela in lite när jag går och såna där grejer. Logga lite, en liten enkel vlogg. Mm. Vi får se. Och sen på fredag så kanske vi gör en livestreaming. Vi har bara lite så här idéer som jag funderar på. Mm. Nu blev det lite ljust igen. Så då får jag säga hej då. Så ses vi till nästa video eller nästa omgång. Och ta hand om er. Och tänk på det här, hålla avstånd och hygienen och allt det här. Även om det är jävligt trökigt. Visst, hygien ska man hålla koll på i alla fall, men med allt annat, jäkligt trökigt. Men det är som det är, och vi måste följa riktlinjerna, tyvärr. Så får jag hoppas på att det här lägger sig eller försvinner helt. Så ta hand om er, så ses vi till nästa gång. Hejdå!